Välkomna till Elvira på kanalen. Och som ni ser på titeln så är det en av mina bästa duos någonsin. Eller en av mina bästa duos på väldigt, väldigt, väldigt länge. Och innan vi går in i videon så måste ni se att 154 har släppt en ny video. En galet, galet rolig video som finns länkad i beskrivningen, vilket har varit nice om när du kunde checka in och droppa en sub på 154 kanalen. Det här var galet, galet nice. Annars, kolla på den här videon, hoppas ni tycker den är bra. Skriv en kommentar, lämna gärna en like. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan har gjort det. Så syns vi i nästa video. Ha det bra. Hej då. Jag menar denna. Ja, till vänster. Ja men hur fan är det möjligt så missar jag taket. Där. Hur ska jag åka i mitten? Ja, blöt säkert. Tacka fan att det var detta huset vi hade. Nu vinner vi, Johan. Oh, det gör jag alltid annars med de andra. Så länge jag har blöt axe så vinner vi. Sapp, och vi har vunnit. Har du andra stora gråhuset också? Vänta! Vad är det? Vad är det? Ja, en kista till. Tänkte väl fan. Har du stora gråhuset också? Mm. Du har inte minis, va? Jo, två stycken. Okay. Kommer jag. Jag ligger på övervåningen i det huset jag är just nu. Vad sa du jag skulle innan dess? Det stora grå huset. Det har inte jag tagit. Ta det sen, jag lootar inte där. Går du luta den annanstans? Yes. Så. Gråa stå alltså. Jo. Sap, sap, sibrisa, sap, sap, sibrisa. Ja, det kan man säga om man... En blå AR för 303. Stopp, så är jag om det. Wow, det var så här på fan ett roen. Ja, det är ju svinbilen. Vart är den? Då har vi där, eller? Den är vid bensinmacken ungefär. Det blir inte SMG, nu blir det fan om mig. Så, nu drar vi. Jag ska bara loota den. Gå upp till den där stenen där det kan vara kist. Åh, en bolt, just. Riktigt dyra bara spår. Nice. Lite här folk. Här är en sån sapp man kan flyga iväg. Yep. Här är en kyl om du kan hålla. Nej, jag kan ta. Jag har 6 minis på. Jag kan ta. Har du 3 stycken såna? Minis? Nej, 3 stycken såna här. OFT-pack.
Så man kan flyga iväg. Så jag väntar på dig. Hugger så länge. Cozy här. Nu är jag på G. Vart ska vi flyga då? Ja. Det bestämmer det. Ska vi försöka flyga mot Salty? Ja. Jag lämnar tiltade hålen. Salty, vad fuck är det? Du kolla, ta upp kartan så jag ser det. Ja. Ja. Stig mot den där. Tjej. Kan bli att vi måste vika in innan eftersom stormen kommer, men... Vi får lära sig. Ingen fara, säg. Det är bra att de har gjort sådana där. Ja, för sådana som dig. Du blir mer fart i spelet. Du är fan farm av material, alltså. Yummy. Här kan det vara folk. Ja. Hon är här. Kom on. Fick andra. Jag går in och hila. Kolla vad han kylar och tog såg minus eller något. Han som jag fightades mot var fan giftig. Jag har minus, jag har det. Nice. Sopp. Jag har en stor. Får inte jag för dem. Hade du minst? Ja. Jag tror att jag droppade två stycken. Vart var den stora? Jag tror det. Ja, jag tar den, du fan. Så. Nu. Enkelt. Det finns äpplen här framme. Oh, vänta. Här. Jag tror det kan finnas mer här. Nej, vänta. Hänger du med? Ja. Hörde du skottet? Ja. Går du och kolla vad det var för något? Bara hugga den åtta. Har material. Ganska nära tror jag. De har byggt så in... Ja, jag ser det här. Byggt som fan har de gjort. Ja, så. En, ja, du ser det första tornet. Ja, åt. Ja. Han fick en där borta. Åh! Åt mig ingen. Var det? Ja. Nej, jag höll på att kika alldeles för mycket. Det ligger mer äpplen här uppe. Knockar upp i tornet. Snyggt. Tyst! Ja, det är andra. Ja.
chillen på er. Pushar upp tycker jag. Han är låg som fan. Någon är bakom också. Ja, jag måste heala. Ja. Oh, sniper. Ja, medkit. Någon är uppe på kullen. Ja, de har fight mot varandra. Yes. Jag droppar ett medkit här. Jag kan inte hålla det. Jag kan droppa det. Ligger här nere. Jag öppnar upp taket så du kunde se ner. Det ligger loot inne i den där högra basen. Han jag tog. Okej. Okay. Jag springer på den. Sexton pass. Ja. Vänta. Är han kvar uppe på kullberget? Går det? Och ni har 10 minuter på mig. Vi måste röra på oss. Ja, han... Ja, ja, de pushar upp där, ser du det? De... Han dog av fallet. Är du med? Fight man. Snyggt, fortsätt bomba. Den är jag. Skada honom. Snyggt Olle, fan vad bra. Du är uppe hullan så kunde jag träffa honom. Ja, ta det du vill. Så. Fan vad fint Olle, riktigt jävla bra. Måste dricka minis. Ja. Gör det. Stormen har inte kommit än och den går ganska segt. Det här var riktigt bra, Olle. Okej. Kom close to mig. Han är låg. Han är one shot. Ah, vad fint Olle! Där är den blå tackon du behöver. Ja, bra. Nice. Okej, sup. Jag hade beslutsångest, vi kör sådär. Rocket, sup. Det ligger trä där också nu. Ja, men jag har fullt. Same. Fan, jag... Nej. Nu kom vi in på det spåret. Jag skulle inte vilja vilka vapen. Nej, de är jävligt uppe i de här... SMG. Nära, ja. Åh. De små. Långportan Northwest vid... Yep. Hangarerna vid Dusty. Yep. Vi kommer komma innanför zonen före dem. Mm. Bygger vi torn. De har fighter borta. Kan vara folk rakt fram också. Ja, jag ser det där. 15. Ja. Men jag tycker att vi lägger fokus på dem här till vänster nu. Okej. Okay. Vi går innanför zonen här framför mig, typ i kullen, så bygger vi lite grann. Mm. Bygger varsitt, allt är bäst. Du bygger torn här, va? Ja. Syg. Må vi bygga väggar bakom. Yes. Klocka. Snyggt. Och fick andra. Japp, stabilt och jättebra. Ser, ja, den där sten du snackade om till vänster, norr. Och sen är det till träbyggnaden borta vid 6 ungefär. Ja, det är tårn i vägen. Jag bygger. Ska jag, men jag vill nej, inte nej, bygga. Nej, du behöver inte bygga högre. Men det är varför den till där. Mm. Det kan vara folk där, men jag tyckte inte jag såg någon.
Det ser jättedött ut. 65, kolla 65. Mellan Northeast. Ja, exakt. Så här, trä och sen är Porta Fort och grejer. Där kan också vara folk. Vad vill du? Jag flyttar mig lite här. Om du ser den, eller? Ja, om du ser kartan så har vi lite berg här som vi kan bygga upp en liten torn. Ska jag hänga med? Ja, absolut. Hur fan kan jag ta fall damage på det lilla? Det är ganska sött. Kom här där borta där du snackar om. Är det folk här 100, 105? Första mot oss, ja. Tror jag. Ta den. Yes. Vi pushar dem. Säker? Ja. Okej. Ja, men för fan. Han är låg. Så ja. Oh shit, han pushar mig. Vilka? Jag vet inte vad han gjorde. Olle, det är två kvar nu. Yes. Det är fan nästan bud på... Har du med kit? Nej. Jag har cozy camp här, cozy. Okej, okay. Ska ta vi går tillbaks till våra... Ja, de skjuter mot oss. Oh. Vilka kom något då? De du snackade om första gången. Fattar du? Ja, jag ser dem. De har snipers och pika inte. Ja. Jag kommer till dig. Ja. De är borta vid containern nu, bara två på kullen där. Yes. Jag ser bara två. Du kommer hit. Tissa upp här. Ja, okej. Okay. Ja. Här. Ställ dig här. Nej, right, jag är 100. Ja, det är lite mer. De är typ 30 där någonstans. Ja, nu långt till vänster. Norr. De har sniper båda två. Ja. Akta nu, picka inte för fan. Ja, picka. Snyggt. Ska jag pusha? Ja. Jag pushar. Yes, kom on. Fortsätt pusha, Olle. Fortsätt skjut, menar jag. De är två, de har hunnit resa. Fortsätt då. Skada. Snyggt. Jag fick en skada på någon också. Jag tar fram lite. Knocken. Snyggt. Han är låg. Yes. Där var han. Ah. Nej, jag fick mig. Hugsta upp, Olle. Jadå! Där har vi den! Let's go! 11 kills fick jag! Headshot. Fan vad fint! Headshot! Åh, oh, jag failade där, men fan vad bra, Olle! Fan vad bra, man! Otroligt! 11 kills, fan vad skönt! Fan vad fint!